Service på svenska, tack. Men vänta, när kan du kräva det och när är det bara vänligt? Språklagstiftningen i Finland ger oss rätt att använda svenska eller finska, men ibland är det lite svårt att hålla koll på paragraferna. Ett privat företag behöver inte betjäna dig på svenska. Men du kan alltid fråga. Hos en finsk kommunal myndighet kan du be om att få hjälp på svenska. Om det är möjligt så ger det säkert gärna det. Men du kan oftast inte kräva det. Men det finns sådana som alltid måste ge dig service på svenska. Som statliga och tvåspråkiga kommunala myndigheter. Handlar det till exempel om din personliga service hos läkare eller polis så har du rätt att använda svenska. Om du saknar information på svenska ska du i första hand alltid kontakta myndighetens kundtjänst och fråga. Påminn dem om din rätt att använda svenska eller gör en anmälan till ledningen för myndigheten. Har du inte fått den service du har rätt till på grund av ditt språk, då finns det flera ställen att kontakta. Vill du ha hjälp med det här? Kontakta Folktinget.